Hej och välkomna till Länsmuseet. Jag heter Lena och jag jobbar här på museet och jag har fått äran att säga några ord på den här invigningen av den här utställningen Kärleksbrev. Som ni hör på namnet så har de här studenterna fått i uppdrag av oss att göra en utställning som riktar sig till tonåringar och man har fått utgå ifrån kärleksbrev. I Länsmuseets arkiv så har vi massor med brev. Vi har fotografier, vi har dagböcker, ja, vi har allt möjligt. Men det som är mest spännande, det är ju de här berättelserna om människor, hur det var förr. Och de här breven är skrivna i slutet av 1800-talet, början på 1900-talet. Långt innan vi skickade sms och innan vi skickade mail och innan alla hade tillgång till telefon. Det är brevväxling mellan, måste vi tjuvkika på namnen, Erik och Ingrid. Ingrid hon bodde på Odensnäs här i Västmanland och Erik han var borta och arbetade. Och man får läsa de här breven alldeles i början av deras kärlekshistoria. Och på den här tiden så var brevskrivande oerhört viktigt. Man hade, i Stockholm hade man till exempel brevbärning 5-6 gånger om dagen. Så då kan ni förstå att det var viktigt med det här med att skriva brev. Det var ju det sättet man hade att meddela sig med varandra. Breven är otroligt vackert skrivna. Det är fantastiska handstilar och väldigt mycket omskrivningar, vad man tycker. Sen är det en brevsamling som är ett par som bodde i Munga. Nils och Dora som brevväxlade. Och det här är också den här tiden när man... Nils han skriver väldigt mycket om hur det var på den här gården där han bodde. Man skriver mycket om vardagsbestyr och man skriver naturligtvis om vad man tycker om varandra, men kanske inte så där riktigt rätt på. Och de här eleverna har fått läsa dessa brev och utifrån det så har de fått skapa en egen utställning i frizonen. Och frizonen är det här rummet som vi har här, eller det utrymmet där skolor och sådana som vi samarbetar med kan få göra egna utställningar. Och nu är det NBH som det här. Ja, min tur nu. Ja, kanske det. Ja. Jag ska se om jag får på en. Nu pratar jag med magen också. Kära ni. Kanske får jag inte använda den här intima tonen. För jag känner er alla inte så nära. Men jag är inspirerad av kärleksbreven som vi har levt med de sista 5 veckorna. Och jag vill verkligen dela min glädje med er att ni är här idag för att ta del av utställningen. Jag skulle vilja tacka studenterna som har jobbat med den här utställningen. De går sitt första år på högskolan. De har inte fått det så lätt. 5 veckor. Läsa både teori och bygga upp en hel utställning med begränsningen bara papper som material. Så de har alltså använt bara papper som material nästan. Och jag tycker att de har gjort ett jättebra jobb. Så det är en utställning byggd med mycket intensitet under de här senaste veckorna. Och nu så står vi här tillsammans och kan utforska utställningen men också se om den håller. Studenterna har bearbetat jättemånga frågor om målgruppen, hur ska vi formge det här, funkar det här eller inte, och vi har spännande konflikter och glädjestunder som alltid. Så jag hoppas att ni får en känsla av hela den här processen när ni går in i utställningen, eller så hoppas jag inte det, att ni inte märks, att ni bara tar del av utställningen. Jag skulle också vilja tacka konstnären Magdalena Björnikowska som inte är här ännu, tror jag, som har handlat delar av processen. Också tack till museet som har funnits här, som har stött både med teknik, grävt fram de här spännande breven
och hela organisationen kring det. Och jag ska säga lite grann om hur vi ska fortsätta idag. Så nu så har vi först det här lilla välkomnandet. Sen så kommer det att bli en liten minikonsert med Torbjörgräs och operarop. Och som han själv berättade om det här innan så var det som en kvart vansinne, tror jag. Men ni kanske berätta bara ta i. Ja. Så ni får se själva vad det kan innebära. Men det är anknytning till kärlek. Och sen så är det också en workshop här där man kan skriva sitt eget kärleksbrev och vinna biobiljetter idag. Och sen naturligtvis mingel i utställningen. Men ska vi göra så att vi tar ett glas här och öppnar utställningen? Varsågod och ta